äktenskap avslutad. Kammaren övergår då till att debattera justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraternas svar på interpellation 161 av Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna, angående barns rätt till båda föräldrarna. Och ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Mikael Eskilandersson har frågat mig när det kommer lagstiftning på plats som gör det möjligt att registrera faderskapet tidigare än idag. Det är angeläget att en förälder skapsrättsliga lagstiftningen utvecklas i takt med samhället i övrigt och med barnets bästa i fokus. Att vara förälder är en viktig del av livet för många människor och lagstiftningen behöver utformas så att den kan hantera olika sätt att få barn och bilda familj. Regeringen bedriver därför ett aktivt arbete på detta område. Regeringen beslutade i mars 2017 att tillsätta utredningen om faderskap och föräldraskap som bland annat hade i uppdrag att lämna förslag på hur reglerna om bekräftelse av faderskap och föräldraskap för ogifta kan moderniseras och förenklas. Utredningen lämnade sitt betänkande i augusti förra året. I betänkandet föreslår utredningen bland annat att det ska vara möjligt att bekräfta ett faderskap eller föräldraskap elektroniskt inom 14 dagar från barnets födelse. Utredningen har övervägt en utvidgad möjlighet till bekräftelse före barnets födelse, bland annat hos mödravården, men bedömt att en sådan ordning inte bör införas. Betänkandet har remissbehandlats och remisstiden gick ut nyligen. Nu fortsätter beredningen av betänkandet i regeringskansliet. Tack, fru talman. Tack så mycket, Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Morgan Johansson för det svaret också. Vi delar självklart synen på att barnets bästa alltid ska vara i fokus. Jag noterar att ministern inte ger något tydligt besked om det kommer att bli möjligt att fastställa faderskapet tidigare än barnets födelse dock. Jag vill då påminna Morgan Johansson om de tillkännagivande som riksdagen skickat till regeringen om detta. Och att det är en ordning som riksdagen sagt sig vilja ha. Ett enigt civilutskott, alltså Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet, har först riktat ett tillkännagivande i början av förra mandatperioden där vi efterfrågat mer jämställt föräldraskap där mamman och pappan är med på båda på lika villkor redan innan barnet föds. Och nu har vi skickat ännu ett tillkännagivande denna veckan. Morgan Johansson hänvisar till utredningens bedömning att faderskapet inte bör bekräftas innan barnets födelse. Jag skulle då vilja säga kort lite vad utredningen egentligen säger. Den säger att ett skäl till dagens ordning är att det i vissa fall är först sedan barnet har fötts som det står klart att exempelvis den man som har trott sig vara far inte är det. Behovet av en rättsgenetisk undersökning kan därmed uppkomma först efter att barnet har fötts. En grundläggande förutsättning för att kunna fastställa ett faderskap är att barnet föds levande. Mot denna bakgrund gör utredningen bedömningen att det inte är lämpligt att införa en möjlighet för socialnämnden att godkänna en lämnad bekräftelse redan före barnets födelse. Jag håller inte alls med utredningen om det här. Först och främst så säger då utredningen att det först efter att ett barn är fött som det står klart att en man som trott sig vara far inte är det. Jag undrar hur ofta det egentligen förekommer. Det måste vara ytterst sällan som någon som tror sig vara far tittar på barnet som precis fötts och säger nej, det är inte jag som är far till det barnet. Därefter så säger jag ju att behovet av en rättsgenetisk undersökning kan därmed uppkomma först efter att barnet har fötts. Ja, då kan det uppkomma det behovet. Men det behovet kan ju uppkomma 2-3 år senare också. Det är ju egentligen ingen skillnad. Det kan uppkomma 10 år senare också. För det är ju så att jag tror av de barn som föds med fel pappa så att säga, där någon annan tror sig vara pappa, det är inte alla som upptäcks i samband med födseln. Att man skulle upptäcka det på grund av att man ser barnet är nog väldigt liten risk egentligen. Och sen att en grundläggande förutsättning för att kunna fastställa att faderskap är att barnet föds levande, det är ju inte heller sant. Alltså det går ju alldeles utmärkt att fastställa vem som är far till ett dött barn också om man skulle vilja göra det. Det finns dock ingen större anledning till att göra det. Det är en annan sak. Men det är givetvis så att man kan göra det på ett kvarlevande av ett dött barn också. Alltså fastställa vem som egentligen var fader till det. Så jag ser inte att utredningen egentligen har prickat särskilt väl vad
vi från civilutskottet ville tidigare och vad vi från civilutskottet fortfarande vill. Det vi säger nu är ju i det nya tillkännagivandet, jag får nog återkomma till det i min nästa replik känner jag, men vi säger ju faktiskt att vi vill se att regeringen kommer fram eller överväger att införs innan barnets födelse en faderskapsbekräftelse. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Först kanske då lite till processen. Alltså, det första tillkännagivandet, det togs 2016. Och det tillkännagivandet gick ut på att vi skulle utreda hur vi skulle kunna modernisera och förenkla det här förfarandet. Modernisera och förenkla. Det tillkännagivet kom 2016. 2017 så tillsatte vi utredningen. 2018 så kom utredningens resultat. Därefter är det har betänkandet varit på remiss. Och då är det remiss i 3 månader. Vi var avsatta dessutom som regering under hela förra hösten och kunde inte ta några nya initiativ i det. Nu är vi 2019 och nu arbetar vi med det helt enkelt. Det kan ju inte gå så mycket snabbare när man skapar nya lagar. Det är så det ser ut. Förslaget som finns är att det ska bli är just att förenkla och modernisera. Man ska kunna registrera sig elektroniskt, så att säga, direkt. Man kan i praktiken göra det samma dag som barnet föds. Man kan tänka sig till och med någon slags app. Vi har skämtat lite om det kallas för pappen. Alltså en slags, när som helst, så att säga, inom 14 dagar från det att man har barnet har fötts, så ska man kunna registrera sig som pappa helt enkelt. Jag ser framför mig att det kommer att kunna bli en lagstiftning om det här på plats under den här mandatperioden. Men sen kommer då invändningen, ja men varför ska man inte göra det tidigare då? Mikael Eskilandersson har redogjort för en del av motiven där i utredningen. Och de tittar vi naturligtvis på och analyserar. En annan komplikation som jag också tycker att man ska ändå lyfta in i det här, det är det att registrarna bör, tycker jag, byggas upp på barnets personnummer, det vill säga där man kan knyta barnet, så att säga, till mamman och pappan registermässigt. Om man ska göra det här före barnets födelse, ja, då måste man istället hänga upp registret på mammans personnummer. Och det blir avsevärt mycket mer krångligt och svårt, skulle jag nog vilja säga. Därför att barnet får ju inte ett personnummer förrän den dagen som han eller hon föds, helt enkelt. Det är en komplikation som utredningen lyfter fram. Vi fortsätter naturligtvis att bereda de här frågorna, men jag är beredd naturligtvis att leverera det som riksdagen från början har beställt eller har velat ha, det vill säga en modernisering och en förenkling utav det här systemet. Tack, fru talman. Tack så mycket, Mikael Eskilandersson, SD. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Morgan Johansson påminner om att det är det första tillkännagivandet stod modernisera och förenkla. Men då vill jag påminna Morgan Johansson om debatten bakom och vilka motioner som ansågs besvarade, eller i alla fall delvis besvarade, med tanke på det tillkännagivandet som då kom. Debatten handlar ju väldigt mycket om det norska systemet som förebild, där man i Norge då hade genomfört en lagstiftning som gör att man kan dels registrera faderskapet innan barnet föds, men också där båda föräldrarna får gemensam vårdnad när barnet föds, om man då har registrerat faderskapet tidigare. Så det är ju inte bara modernisera och förenkla som ord, utan det fanns ju en tanke bakom. Och i de motioner som ansågs delvis bifallna så fanns det motioner från i princip alla partier, även Socialdemokraterna, som sa att man skulle kunna registrera ett faderskap innan barnets födelse. Nu går det ju idag att registrera det hos socialen i vissa kommuner eller i vissa län i alla fall innan barnets födelse, men då räknas det först efter barnets födelse. Alltså man kan fylla i papporna innan, vad jag har förstått. Men då, det är lite tveksamt huruvida det egentligen följer reglerna eller inte. Någonting som också tas upp i civilutskottets underlag. De allra flesta som skaffar barn gör det tillsammans. Och de vill göra det tillsammans. Det är givetvis så att själva graviditeten uppstår tillsammans. Men därefter så har man oftast planerat det. Och det är ofta personer som bor ihop. Ett problem är ju att så få
väljer att gifta sig. Det är klart att om fler hade valt att gifta sig så hade man ju fått den här automatiska presumtionen som vi då egentligen skulle vilja ha även på barn som ingår i samboskap, om det är så att fadern är känd och han har gett sitt godkännande innan barnet föds. Det som står i det nya tillkännagivandet är ju faktiskt att regeringen, utskottet välkomnar utredningens förslag och anser att regeringen bör prioritera den fortsatta utredningen av förslagen så att lagändringen kan träda i kraft så snart som möjligt. Regeringen bör samtidigt överväga vissa ytterligare moderniseringar av reglerna. Utskottet konstaterar i den delen att utredningen gör bedömningen att det inte ska vara möjligt att lämna en elektronisk bekräftelse före barnets födelse. Utskottet anser att regeringen bör närmare överväga om en sådan möjlighet trots det bör införas. Nu är denna skrivning ganska så nedtonad jämfört med hur den var tänkt att skrivas som reservation från början. Och därför så har också Sverigedemokraterna en reservation till samma punkt. Eller hade en reservation till samma punkt när vi behandlade. Eftersom vi vill gå betydligt längre. Men vi var ganska överens om just den här sista biten ändå. Att regeringen bör nog ändå titta på om det inte är möjligt att göra en bekräftelse innan barnets födelse. För det, om man nu skapar det i en app eller så, vad har det för betydelse om man gör det ena eller andra dagen? Det borde fortfarande gå att knyta till barnet, om inte annat. Och det borde gå att knyta till barnets... Även om barnet inte är fött så måste det ju ändå finnas i någon form av register inom sjukvården. Och där borde man ju kunna knyta till vem som är förälder. Så det borde vara lösbart. Även om jag kan förstå om det ställer till då tekniska problem att man inte kan knyta det till barnets personnummer eftersom barnet inte har fått ett personnummer ännu. Men det borde ju ha någon form av hanteringsnummer som graviditeten då, kan man tycka. Men det kanske det inte har. Jag är inte så insatt i de frågorna faktiskt. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Till att börja med så är det ju så att det är ju inte debatten eller motionerna som styr vad regeringen ska göra och inte göra när det gäller tillkännagivandet. Utan det är ju riksdagsbeslutet som sådant. Det är vad som står i tillkännagivandet. Det är det som vi har att ta i beaktande när vi tillsätter utredningar. Och som sagt, det tillkännagivandet som vi agerade på, där är formuleringen den att riksdagen ville se en modernisering och en förenkling utav det här, den här av att kunna erkänna faderskap. Och då var det precis därför vi tillsatte en utredning med den inriktningen. Så då har gått igenom de här systemen och övervägt olika lösningar och kommer då fram med den här lösningen som man vill se helt enkelt. Med en möjlighet till en elektronisk registrering inom 14 dagar från det att barnet har fötts. Sen finns ju som sagt möjligheten att göra det innan också inom ramen för dagens lagstiftning. Men då har man den här olika formen av special reglerna. Men om vi ska ha ett helt nytt system där man ska registrera sig före det, normen ska vara det, grunden ska vara det att man ska registrera före det att barnet föds, ja då måste vi få det ganska långtgående konsekvenser på hur vi bygger upp våra register. Jag är faktiskt osäker på vilket problem är det Sverigedemokraterna egentligen vill lösa här? Och är det någon slags allmän uppfattning om att det här måste, man måste kunna registrera sig som pappa med under graviditeten? Jag måste säga att jag har ändå tre barn och vi var inte gifta, så jag har gjort en sån här faderskapsbekräftelse på den delen. Jag kan bara säga att det här är ingenting som upplevs i bland allmänheten som något väldigt, väldigt stort bekymmer. Och det tycker jag att man ska ändå utgå ifrån. Och det blir ju mycket enklare om vi genomför det som förslaget i utredningen. Sen så läser Mikael Eskilandersson om i betänkandet som nu tydligen precis är på gång och hur ni överväger. Jag får väl se när vi är framme vid ett konkret förslag, ja, då får vi ju i vanlig ordning förankra det så att vi har en majoritet i riksdagen bakom oss innan vi lägger det så att säga. Och skulle vi få bekymmer då med detta, ja, då får vi ta saken därifrån. Men man måste ändå ha respekt för att när man utreder och suttit och gått igenom de här frågeställningarna under lång tid och gör sina avvägningar, då är de förmodligen ganska välmotiverade och att då finns det förmodligen ganska starka skäl emot att gå i den riktningen som Mikael Eskilandersson vill göra.
Tack, fru talman. Tack så mycket, Mikael Eskilandersson, SD. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, om nu Morgan Johansson har gått igenom det här så kanske Morgan Johansson inte tyckte att det var så jobbigt att behöva svara på frågorna. Men Morgan Johanssons kvinna som han antagligen skaffar barn med ihop med kanske upplevde det som något kränkande att behöva tala om vilka hon haft sexuellt umgänge med under en viss tid. Vilket man faktiskt frågar. Man frågar, finns det någon annan som är möjlig som kan bli pappa istället? Den frågan ställs. Den frågan fick min fru också svara på. Eller hon är numera min fru. Hon var inte min fru då. Jag vet inte om jag tycker att det egentligen är det perfekta. Och dessutom så fastställs detta typ i genomsnitt 30 dagar efter att barnet föds. Vi vet också att det ställer till bekymmer att idag att mammor dör i samband med förlossningen och då är inte alltid pappan, eller då är inte pappan registrerad. Då finns det egentligen ingen som omhändertar barnet automatiskt. Dessutom är det den här bilden av vem pappan är. I vårt drömsamhälle så att säga, då tycker jag att man skulle vid första kontakten när man kommer till mödravårdscentralen och konstaterar graviditeten, för man kommer oftast dit som par, då skulle man redan där fylla i att jag är pappa. Och sen är man med hela vägen genom hela graviditeten som likvärdiga föräldrar. Och det är ungefär det systemet som man har i Norge. Och sen när barnet föds så får man automatiskt delad vårdnad. Eller gemensam vårdnad och inte att mamman får ensam vårdnad som det är idag. För där har man faktiskt en stor skillnad. Och för mig skulle det vara en modernisering av vår lagstiftning. Men jag har förstått att regeringen har läst in helt andra saker i vad som är en modern lagstiftning kring barn. Tack. Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod, slutreplik. Nej, fru talman, vi har gått på det betänkandet, det tillkännagivande som riksdagen hade, där man ville ha se en modernisering och en förenkling. Och det är precis därför vi tillsatte utredningen. Sen den frågeställningen som Mikael Eskilandersson tog upp här på slutet, det har ju ingen betydelse då för när man fastställer faderskapet. Frågan måste ju ändå så att säga, i slutändan redas ut. Så att det spelar ingen roll om man gör det under graviditeten eller efter graviditeten eller under vilket tillfälle. Så det argumentet håller ju inte alls, tycker jag. Nej, jag tycker att vi får ju naturligtvis jobba vidare med det här förslaget som finns. Och när vi är framme med ett konkret förslag, då kommer vi gå till riksdagen med det. Men jag tycker inte att man har kunnat visa på tillräckligt starka argument för att man ska gå den vägen som Mikael Eskilandersson vill. Sen får vi naturligtvis ha en dialog med riksdagen kring detta fortsättningsvis också. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 161 av Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna, angående barns rätt till båda